God eftermiddag. Kul att se er. Jag upplever att jag ska tala om något som jag hade på postkonferensen i Halmstad. Och det finns en del från Halmstad som har hört det här innan, men ni får stå ut med så mycket ändå så ni klarar nog det här också. I alla fall, hösten 2005 var jag tillsammans med ett gäng församlingsplanterare. Vi blev bjudna till en resa på en resa till USA. Och vi var en dag i Atlanta. En mycket spännande dag. På förmiddagen, på morgonen så var vi i Martin Luther King Juniors Memorial Center. Fantastiskt. På eftermiddagen var vi i Coca-Cola-museet. Ganska bra, du med. Och på kvällen skulle vi gå på NHL-match. Och saken var den att jag fick inte ta med min kamera in. Så jag fick gå och lämna den i bilen. Och så kom jag tillbaks och sist av alla. Och då kom jag in då på den här jättelika arenan med plats för 30 000 människor. Det var Atlanta Thrashers hemmaarena. Atlanta Hermtrastars betyder det. I alla fall, det var 30 000 människor där. Mitt gäng, de satt där uppe i en sektion längst upp under taket där det satt kanske, ja, kan det vara en 5-6 000 hemmasupporters. Och alla på varje stol så fanns det då en blå tröja, en blå keps, blå uppblåsbara ballongpinnar som man skulle föra oväsen med. Och där satt då många tusen hermtrastar där under taket. Och mina kompisar var också iklädda den här munderingen. Och så kommer de då och säger, nu ska du ta på dig det här. Och jag vet inte om det är rebellen i mig eller vad det är som reagerar. Men nej, jag vill inte ta på det där, tänkte jag. Jag vill inte vara som en av de här 6 000 personerna som är exakt likadana. Så att nej, jag vill inte ha den. Men då kom jag på att i min väska så hade jag, när vi var på Coca-Cola-museet, så hade jag fått en sån här mössa där det står 15th anniversary Waffle House, good food fast since 1955. Alltså Waffelhusets 50-årsjubileum, god snabbmat sedan 1955. Så jag satte på mig den istället. Och det var väl mest mina kompisar som tyckte det, liksom att du måste ta av den fåniga mössan. Nej, jag vill ha den. Ta av den, de försökte, men jag vill inte. De satt där som hermtrastade tillsammans med 6 000 andra hermtrastade, men jag satt med den här mössan. Sen så var det dags i en periodpaus att jag ville gå på toa. Så jag gick där då tillsammans med några tusen hermtrastar i blå mundering där på toan. Och det var ju liksom ingen som stirrade på mig. Men jag anar ju ögonen i nacken. Att blickarna som såg vid sidan av mig som tänkte, han är inte klok. Det måste vara en idiot, fullkomlig idiot som går omkring med en sån mössa på sig liksom. Och jag tyckte det var kul. För det var ju det som ploj, att inte vara som alla andra. Men samtidigt fanns det ett allvar för mig. Det var faktiskt ett allvar. Därför att vem är det som är knäpp egentligen? Är det den som vågar vara annorlunda? Är det den som vågar vara sig själv? Eller är det den som bara gör vad han som sitter högst upp på pyramiden har bestämt? Så var det när jag var på min hittills enda NHL-match. Det ska sägas också att det här laget finns inte längre. Det blev uppköpt av några i Kanada, så det finns inga hermtrastar längre. Vi ska titta på en text ifrån första Johannes brev. Älska inte världen och det som finns i världen. Om någon älskar världen finns inte faderns kärlek i honom. Alltså antingen så kan man förhålla sig till tillvaron på det sättet att man tror att jag är som ett föräldralöst barn i kosmos. Jag finns på jorden av en tillfällighet. Eller så handlar livet om att jag är skapad av en god Gud, en god fader som älskar mig. Och jag är omsluten av hans kärlek. I Johannes 3:16 har vi fått lära oss att ty så högt älskade Gud världen att han gav den sin enda son. Och den här konferensen har ju temat för den här världens skull. Men när Johannes talar om världen, speciellt
inte minst i första Johannesbrevet, så talar han inte om djuren och naturen och sådär, utan det handlar om ett system som råder efter syndafallet. En idémakt som suger in alla människorna på den här planeten i sitt grepp. Det beskrivs en kosmisk kamp mellan två system, mellan två sätt att vara, två sätt att finnas. När människan föll i Edens lustgård så frestades hon att själv bli så som Gud. Och där är själva ursynden. Människan frestades inte att hora, att fuska, ljuga eller något sånt, utan hon frestades att vara sin egen Gud. Och detta är världen, det är liksom, det är inte bara en frestelse, en kraft, utan det är ett system, det är en makt. Världen perverterar och förslavar människor. Och längre fram i första Johannesbrevet kan vi läsa: vi vet att vi är från Gud och att hela världen ligger i den ondes våld. Och Johannes är mycket allvarlig. Han säger så här, att om jag älskar den här världen och det som är i den här världen, så finns inte faderns kärlek i mig. Mycket allvarligt. När jag växte upp på en ö i Göteborgs skärgård i södra Bohuslän, så fanns det väldigt tydliga gränser och tydliga markeringar hur en kristen skulle leva och inte. Det kallas för syndkataloger. Att röka, att snusa var absolut fel, trots att faktiskt Bibeln inte talar om det. Däremot var det helt okej att äta hur mycket mat, hur mycket sötsaker som helst, trots att Bibeln varnar för frosseri. Det var okej att vara hur framgångsrik som möjligt, tjäna hur mycket pengar som helst, trots att Bibeln varnar efter begär efter pengar. Att spela kort var fruktansvärt synd. Synd lika ledes att roa sig på Liseberg. Det var också synd på den tiden. Och för att inte tala om att gå på bio. Det var okej att se på bilder, men att gå på bio var hemskt. Då var det någon intern eller någon inhemsk poet som formulerade så här: det är synd att se på Buffalo Bill, men synden försvinner när bilden står still. Att sminka sig var absolut förbjudet för tjejer också. Och alkohol var totalt förbjudet också. Problemet var bara att Jesu första under var att han gjorde vatten till vin. Samtidigt så ska vi då säga att Bibeln varnar att använda alkohol som berusningsmedel. Men kristendom handlar lätt om att det blir en livsstil, något yttre. Och problemet här, där jag växte upp, det var att det var så mycket yttre grejer och det var så lite av det inre. När jag som 16-åring började ta Herren på allvar var jag tvungen att ta itu med hela den här syndkataloghärvan och fundera vad är rätt och vad är fel och hur ska man navigera i detta. Nu för tiden har det svängt helt och hållet. Nu finns det nästan inget som är synd. Utom i vissa kyrkor, det enda som är synd är att vara rasist eller homofob. För övrigt så finns det ingen synd. Liksom. På den tiden när jag växte upp var världen, det var väldigt påtagligt vad världen var för någonting. Därför att det var att inte göra det, att inte göra det. En tydlig moral, en tydlig etik och så vidare. Man kan säga så här. När jag var yngre, på den gamla goda tiden om man säger så. Ja, då var det en tydlig förståelse av synd. Världen, det var att leva med fel moral. Men det var, vi såg efterhand att det var negativt med syndkataloger. Idag är det en otydlighet bland kristna människor vad är synd och vad är världen i den bemärkelsen Johannes talar om. Samtidigt kan vi märka att det är negativt med normlöshet. Jag ska ta med dig långt på en resa i tiden. Vi ska tala om den här frågetecknet. För det fanns ju någonting innan. Det börjar ju liksom inte den kristna frikyrkorörelsen och väckelserörelsen börjar ju inte någonstans 1950-1960 eller något sånt där, utan det börjar ju tidigare. Men jag vill ta med dig på en resa. Vi ska tillbaks till Sverige 1830. På den tiden bodde de flesta på landsbygden. Till exempel bodde det färre än 2000 människor i Halmstad, som idag har ungefär 95 000 i kommunen, 55-60 i tätorten. Det fanns ingen elektricitet, det fanns inga bilar, ingen telefon. Människorna levde ett slitsamt liv, de jobbade 6 dagar i veckan. Även barnen fick arbeta. Det var väldigt få som kunde läsa och det var väldigt
få saker man hade att läsa dessutom. Sverige var på den här tiden en av Europas fattigaste länder, kanske ett av världens fattigaste länder till och med. Många svalt, och en av de stora orsakerna till varför så många svalt, det var att man drack så vansinnigt mycket alkohol. Istället för att använda potatisen till mat så brände man brännvin av det. I våra dagar så har man förfasats över att alkoholkonsumtionen har stigit så mycket, så att idag räknar man med att någonstans att konsumtion ligger på ungefär 10 liter sprit per person och år. Och det är mycket, eftersom det 1999 bara låg bara på 6 liter sprit per person och år. Men 1829 så drack svensken i snitt 50 liter sprit per person och år. Det vill säga 5 gånger så mycket som idag. I medeltal så drack svensken mer än 60 buteljer ren sprit per person och år. Alltså mer än en 75 centiliters flaska brännvin i veckan. Och då drack ju kvinnor och barn och spädbarn inte så mycket, så ni kan tänka hur mycket män drack. Man pratade om att det var svårt att se en man, hitta en man som inte var onykter. Som var nykter, förlåt. Men även barn och kvinnor så drack sprit. En frukost för en 10-åring kunde bestå av en kopp brännvin, några skorpor. Eller man gav till och med spädbarn sprit på en bomullstuss för de skulle vara lugna. På den här tiden var det många tjejer som var piger. Kvinnorna, de var drängar på bondgårdar, eller de jobbade på ett sågverk eller ett järnbruk till dåliga löner. På lördagskvällarna var det i allmänhet, det var oftast en av två kvällar man var ledig under veckan. Och då träffades ungdomar på olika danstillställningar. Och till de här danskvällarna så klädde man sig fint. Flickorna klädde upp sig i färggranna kläder. Och i samband med de här danstillställningarna var det mycket spritdrickande som följdes åt av slagsmål. Många unga män och kvinnor möttes under alkoholens och erotikens rus. Och det ledde till många, många oönskade graviditeter. Om den unga kvinnan blev med barn blev hon antingen klassad som horkona som levde ensam. Eller också var hon tvungen att gifta sig med fadern trots att det inte var något de hade planerat. På den här tiden fanns det inga preventivmedel heller. Familjerna fick många barn. Männen slet ut på åkrarna eller på den verkstad eller kvarnen eller smedjan till mycket dålig lön. Kvinnan jobbade också på åkrarna eller var hemma och tog hand om de många barnen. De flesta vanliga arbetare, de var fattiga, de kunde inte läsa. De hade inga böcker till hands. Och de stackars kvinnorna födde väldigt många barn och blev utslitna. Och många tusentals var de kvinnorna som längtade, som väntade på att mannen på lördagskvällen skulle komma hem med den lilla veckolönen som han hade tjänat in. På hemvägen var det tyvärr så väldigt ofta att mannen kom inte hem direkt, utan han gick in på krogen. Och där så rökte han pipa, han drack brännvin, han spelade kort. I bästa fall så hade han spelat upp sin lilla lön. I värsta fall hade han också spelat bort deras häst eller deras ko eller kanske deras hus och hem. Så var situationen. Och det här är inte bara en och några personer här, utan vi pratar om hundratals, tusentals människor som levde i detta. Det var liksom vardagen, det fanns där. 5 gånger så mycket alkohol som idag. Men i det här landet så reser Gud upp kristna förkunnare som går omkring bland de fattiga husen, bland de här försupna, förnedrade, förtryckta människorna. Och de här människorna, predikanterna, de gick omkring och berättade om Jesus. De spred böcker, de kallas för kolportörer. De hade med sig häften som de sålde billigt, och de berättade om att Jesus kan förlåta människans synd och ge henne ett nytt liv. Och tiotusentals människor sa sitt ja till Jesus och bytte livsstil. Och så kom det flera väckelsevågor över Sverige. Och människor inbjöd Jesus i sina liv, och deras liv förvandlades. Väckelsen och nykterhetsrörelsen gick hand i hand. Och på 25 år så minskade drickandet från 60 buteljer sprit per person till 12 buteljer sprit per person och år.
Alltså med 80, det gick ner med 80%. Och fler väckelsevågor följde och drickandet minskar. Det hände något med Sverige. Men vad hände med den vanliga människan? Mötet med Jesus gjorde att när mannen kom hem efter en lång arbetsvecka, så istället för att svära och skrika och slå sin fru och sina barn, så talade han vänliga ord. Han kramade om dem, han hade pengar med sig hem, så familjen hade råd att klä sig, slapp svälta. De som blev kristna kallades för läsare. De började läsa Bibel, de började be tillsammans, de läste andliga skrifter. Och i takt med detta så ökades hungern efter att läsa och intellekt, man har en längtan att bli intellektuellt stimulerad. Dessutom, så i och med att männen inte alltid var berusade och kände den brottades med sin skam och sitt självförakt, så började personligheterna resas upp och man började förhandla med sina arbetsgivare och kräva bättre villkor. Och så föddes arbetarrörelsen i Sverige. Den började växa fram på 1850-talet när väckelsen hade brunnit i 15-20 år, och den blomstrar fullt ut på 1870-talet, det vill säga nästa generation. Det är alltså inte arbetarrörelsen som reste upp Sverige ur sin förnedring och fattigdom som vi ibland får höra. Det var väckelsen. Det var när människor fick möta Jesus. Det var det som förändrade Sverige. Och det är viktigt att vi ser det. Samhället förändrades totalt underifrån. De som levde för 150 år sedan och kanske bara de som levde för 70-80 år sedan, de förstod att det här handlade om två system, om två sätt att leva. Antingen så lever jag som alla andra på den här världens sätt med sprit, svordomar, slagsmål, dans, tobak, kortspel, omoral, med svält, fattigdom och förnedring som följd. Eller så tog man emot Jesus och lät sig älskas av Fadern och fick ett nytt liv. Och därför tog man avstånd från ett system. Och jag vill att du ska förstå på något sätt att det här var så tydligt, det här med världen, det var så tydligt för människorna på den här tiden. De som hade upplevt Jesus hade lyfts ut ur världens kraftfält och kommit in i Guds rike och fått se något nytt. Men vad händer i andra och tredje och fjärde generationen? Ja, de ärvde kanske tron på Jesus, men de kunde inte ärva kärleken till Jesus. Från att synd var att inte ha sin glädje i Gud, så blev... Och att världen inte att vara, leva i Jesu närvaro, att inte leva i Jesu närvaro. Så blir världen istället bara fel moral, eller så småningom har det här försvunnit ut i intet. Under väckelsetiderna så handlade det liksom om att ha sin glädje i Herren. Genom bibelförståndet och den egna erfarenheten så visste man vad synd och värld var, och man skydde det. Om någon älskar världen finns inte Faderns kärlek i honom. Det är ett mycket allvarligt bibelord. Men världen, som sagt, är inte bara enskilda handlingar, utan det är ett system. Men vi ska se hur det här världssystemet började en gång i tiden. Och vi ska gå tillbaka till första Mosebok. Vi ska gå tillbaka och läsa om Noas sonson. Kurs blev far till Nimrod, som var den första som fick stor makt på jorden. Hans rike hade sin början i Babel, Erech, Akkad och Kalne i Sinars land. Från det landet drog han sedan ut till Assyrien och byggde Nineve. Nimrod var den första som upprättade ett rike på jorden. Hans namn betyder låt oss göra uppror. Han grundade Nineve, som kanske var antikens näst ogudaktigaste stad. Sedan så kan vi läsa om att hans rike hade sin början i Babel, i Sinars land. Det är möjligt att Babel fanns som en by tidigare. Men nu så blev det en stad. Babel, där kunde den här upprorsmannen Nimrod bygga sitt rike. Och i kapitel 12 kan vi läsa hur det gick till. Hela jorden hade ett enda språk och samma ord. Men när människorna bröt upp och drog österut fann de en lågslätt i Sinars land och bosatte sig där. De sa till varandra, kom så slår vi tegel och bränner det. Teglet använde de som sten och som murbruk använde de jordbäck. Och de sa, kom så bygger vi oss en stad och ett torn som har spetsen upp i himlen. Låt oss göra ett namn så att vi inte sprids ut över hela jorden. Då steg Herren ner
för att se på staden och tornet som människorna byggde. Och Herren sa, se, det är ett enda folk och de har ett enda språk. Detta är deras första tilltag. Och härefter ska ingenting vara omöjligt för dem, vad de än beslutar sig för. Låt oss stiga ner och förbistra deras språk så att den ene inte förstår vad den andra säger. Så spred Herren ut dem därifrån över hela jorden och de måste upphöra att bygga på staden. Den fick namnet Babel eftersom Herren där förbistrade hela jordens språk och därifrån spred han ut dem över hela jorden. Under Nimrods ledning så enades människorna om att de behövde ingen gud. Människorna på jorden hade ett och samma språk, de levde i samma kultur och Babels torn var ett jättebygge, ett gigantiskt torn och ett uttryck för att människan nu själv kunde vara Gud. Nimrod är den första med antikrists ande som vi kan läsa om i Bibeln. Det är det kollektiva syndafallet det här. Nimrod, eller vad ska jag säga så här. Antikrist betyder egentligen anti eller emot. Emot eller istället för. Så Nimrod är den första istället för Kristus som vi ser på historiens scen. Men inte den sista. Han är av samma väsen som den antikrist med talvärdet 666 som enligt uppenbarelseboken ska träda fram i den yttersta tiden. Att leva ett världsligt liv är att leva ett liv där istället för Kristus är min Herre. Babels torn är det totala upproret mot Guds plan för människan. Och det finns en otrolig kraft när människor kommer tillsammans och enas om någonting. Eftersom synden finns i människan så finns det också en önskan efter makt. Och ju större grupp, ju större kultur med samma språk, desto större blir risken att det här upproret växer sig maximalt i motståndet mot Gud. Om du åker till Pergamonmuseet i Berlin så kan du se hur man har byggt upp det gamla Ishtarporten i templet som fanns så småningom i Babylon. Byggdes så småningom i Babylon. För Babels torn blir inte bestående, men önskan att regera, att kontrollera, att själv vara Gud, det fortsätter genom historien. Och faktiskt genom hela Bibeln så är Babel en symbol för människans uppror mot Gud. Den andan som liksom reser sig upp mot Guds tankar. Och på 600-talet före Kristus är Babylon en stormakt och krossar Israel och judarna fick vandra in genom den här porten. Som då som sagt i originaluppförande faktiskt är uppmurad i Pergamonmuseet i Berlin. Men det som är intressant är att du kan läsa i Daniels bok om denne antikristlike Nebukadnessar som kräver absolut lydnad och underkastelse. Och genom historiens gång så har vi sett många antikristliknande personer som velat regera över stora landområden och om möjligt vara en ledare över det här stora området med ett språk och med en religion. Caesar, Alexander den store, Genghis Khan, Stalin, Hitler, Mao är några istället för Kristusar, motsats Kristusar som vi sett i mänsklighetens historia. I de här rikena har det funnits ett tydligt tvång att alla ska vara likadana. Att det tillåts bara en åsikt i taget. Tänk bara på hur det var i Maos Kina när nästan 1 miljard människor tvingades ha samma kläder på sig. Men i uppenbarelseboken kan vi läsa om att Babylon ska en gång störtas. En dag, men innan dess har en världshärskare, antikrist, trätt fram. Men han ska också störtas. Men tanken är, Bibeln antyder då att han kommer ha makt över hela jorden. Och man kan fundera så här. Vad tror du hade hänt om Gud inte hade förbistrat språket på människorna? Det här kollektiva upproret skulle liksom kunna omfattas av hela människosläktet. Men tack vare att Gud förbistrar språket så blev det begränsade uppror. Världen fick begränsat inflytande över människorna. Nimrods rike byggdes mellan floderna Eufrat och Tigris. Just i det området finns det idag platser som heter Nineve, Mosul, Tikrit. Har du hört om platserna någon gång? Visst är det ganska märkligt att exakt på den plats där det första gemensamma upproret mot Guds ordning
en gång startade. Exakt på samma plats bildade en militant grupp sunnimuslimer, eller IS, Islamiska staten i vår tid. Målet är att forma ett världsherravälde. Och jag tror inte det är en tillfällighet att det här sker på samma plats. IS kräver total likformighet. Alla ska tillbe Allah, alla ska klä sig enligt Koranens regler. Alla ska lära sig arabiska. Inga olikheter tillåts. Om man inte tror som IS kommer man att dödas. Har du tänkt på att idag, först i vår tid, så har tekniken öppnat för helt, som öppnat för helt nya landvinningar. Idag kan vi då, dels tack vare att engelska är ett språk som är spritt, men dels också via internet och översättningsrobotar. Idag kan vi faktiskt kommunicera över hela världen. Idag är det faktiskt möjligt för första gången i historien att det finns en person som skulle kunna styra hela världen och kommunicera med alla människor på en gång. Och som kan synas över hela världen. Ganska intressant. Jag tror inte det är en tillfällighet. Nu ska vi inte tro så här att världen är den islamska staten. Eller kapitalismen eller något sånt. Utan världen är alltså det kollektiva upproret mot Kristus. Istället för Kristus finns det i varje land, det finns i varje kultur. Problemet är bara att vi förstår inte riktigt att det är en anda som fångar människor i sitt grepp. Världen, tidsandan, är det gudsfrånvända uppror som utövar sin påverkan precis lika starkt i våra dagar som de gjorde på 1800-talet. Fast kanske inte på samma sätt. Man har prövat att stänga in playboy-typer och de får bo i ett kloster under en vecka utan mobiltelefoner, internet eller liknande. Och fast de inte är med på några andakter så börjar de bli andliga. De blir andligt intresserade bara när de stängs av. Och vi kan ana hur mycket påverkade vi är av den värld, av de media som finns runt omkring. Vår världs, nutidsvärlds media brus hindrar oss så mycket från att höra från den andliga världen. Till det som finns i världen, det är vad kroppen begär. Det kroppen begär skulle vi kunna säga, jag vill göra det här. Vad ögonen åtrår, jag vill ha. Vad högfärden skryter med, jag vill vara. Det handlar om njutning, inflytande och rikedomar. Eller sex, makt och pengar. Genom sitt, så här säger Magnus Malm i boken Fotspår i glastrappan. Genom sitt stora nej till Gud tycks människan ha uttömt hela sin förmåga att säga nej. Inga gränser kan längre upprätthållas. Hon arbetar aldrig tillräckligt, tjänar aldrig tillräckligt, äger aldrig tillräckligt, vet aldrig tillräckligt, är aldrig tillräckligt frisk och vacker, gör aldrig tillräckligt starka upplevelser, blir aldrig tillräckligt beundrad, får aldrig tillräckligt med makt. Människan har satt sig på Guds plats. Runt om henne öppnar sig det tomma bråddjupet. Jag läste om boken som Ulf Kristiansson, rockgruppen Jerusalems ledare, hans självbiografi. Han berättar hur det är i rockvärlden. Det är helt okej att vara djävulsdyrkare. Det är helt okej att vara asadyrkare, vara buddhist och vara hindu och sjunga rock. Men om du sjunger om Jesus så blir du ifrågasatt. När jag var på gymmet för en tid sedan så var jag tvungen, höll jag på att säga, att avlyssna ett samtal mellan två som bytte om strax nära mig. Det var två män i 40-45 års åldern, ganska välutbildade och socialt fungerade. Och jag var tvungen, inom citationstecken, eftersom jag var tvungen, jag ville ha kläder på mig på kroppen innan jag gick ut. Så jag var tvungen att avlyssna deras samtal på ungefär 5-10 minuter. Och alltså det som slog mig att dessa två välutbildade 45-åringar när de pratade med varandra så hade de en svordom i varenda en mening. Och jag kan inte begripa med mitt förstånd på det vanliga sättet. Det kunde varit större, men jag kan inte begripa hur människor kan utan att reflektera kan använda en svordom var tionde ord liksom gång på gång på gång på gång. Alltså prata om djävulen och liksom helvete och elände utan att reflektera liksom. Jag kan inte förstå det på något annat sätt om att det finns att världen är en kraft, en makt som drar in människor. Vi bor i Sverige. Vi har ju demokrati i Sverige. Eller har vi det?
Ja, det beror på hur man ser det. Jag skulle vilja säga att vi har åsiktsfascism i det här landet. Är det så här att jag säger så här? Ja, jag är emot lagen om fri abort. Jag tror att sex är hemma inom äktenskapet mellan man och kvinna. Jag tror inte det är bra med Pride-parader. Jag tror att Israel, att Gud har en tanke med Israel. Då är det inte bara så att det framställs att det är en åsikt eller det är åsikter bland många andra. Utan då är det någon som hävdar det, så kommer han att framställa som en fullkomlig idiot. En svartrock, en mörkerman som man inte ens vill ta i med tång. Så mycket demokrati har vi i vårt land. Åsiktsfascism. Tidningarna, media breder ut sig. Ja, tack. Tack. Alla ska vara likadana. Alla ska vara hemtrastar. På något sätt, det finns någonting som går igen i den här världens system. Oavsett om det tar sig uttryck i den islamska staten eller om det handlar om vilka åsikter, klädstilar, vilken syn på sexualitet som man har. Det är att det finns en tvingande makt. Alla ska göra likadant. Här finns ingen plats för några undantag. Och det blir svårare och svårare att leva annorlunda. På den första pingstdagen kom Jesus tillbaka till jorden genom den helige ande. Han uppfyllde alla som trodde på honom med sitt gudomliga liv. Om Babel står för människans kollektiva uppror mot Gud, så fick det till följd att det blev språkförbistring. Man förstod inte varandra. Men på pingstens morgon så faller Guds ande över människorna. Och det är precis Babels motsats. Därför Gud för samman människor från alla språk. De 120 lärjungarna, förenas och människor förstår vad de säger. Och vi ska titta här bara på texten. Häpna och förundrade sa de, är det inte Galileer alla de som talar? Hur kan vi då var och en av oss höra vårt eget modersmål? Vi som är parter, meder eller elamiter, vi som bor i Mesopotamien, Judén eller Kappadokien, i Pontus eller Asien, i Frygien eller Pamfylien, i Egypten eller Libyen, åt Syrene till eller inflyttade främlingar från Rom, vi som är judar eller proselyter, kretensare eller araber, vi hör dem tala på vårt eget språk om Guds väldiga gärningar. I Babel fanns det ett tvång. Man talade samma språk. Man skulle lyda samma härskare. Man skulle bli likformig. I den här världen tvingas du in i ett system. Men himlens språk som kommer från Jesus innebär dels ett budskap som är universellt, som knyter samman alla människor, som formar alla folk, människor från alla folk till ett folk. Men det sker inte med tvång. Han tvingar oss inte att prata arabiska, han tvingar oss inte att prata svenska eller hebreiska, utan var och en får höra om Guds underbara gärningar på sitt eget språk, på sitt eget sätt. När Gud talar till oss så talar han till oss som individer med en egen personlighet. Han gör inte våld på vår kultur, han gör inte våld på dig som person och tvingar in dig i ett mönster. Utan han har skapat dig med en fri vilja och han vill att du ska fortsätta ha en fri vilja. Varför har jag talat om Isis och Nimrod? Vad rör det oss? Jo, jag tror att vi lever i den yttersta tiden. Jag tror att vi mer och mer kommer att se hur den här världens makter visar sitt rätta ansikte. Makt och religion kommer att hänga samman. Kan vi läsa om Uppenbarelseboken. Och vi har redan sett hur hela världen påverkas av det som händer i Mellersta Östern. Jag säger det redan nu, jag tror att vi kommer att se mer av terrorattentat och liknande i Sverige också. Det kommer att sprida sig. Rädslan, fruktan kommer att sprida sig bland människorna i vårt samhälle. Och det intressanta är att det väller in människor från andra kulturer. Och jag tror att Gud finns med i det här skeendet mitt i allt. Dels så kommer det in kristna från Mellersta Östern, en del med full inspiration och glädje in i våra församlingar, hänförda evangelister och bedjare. Dels så kommer det in muslimer i vårt samhälle som tar sin tro på allvar. Och jag tror att allt detta kommer att tvinga svensken att ta ställning.
Det kommer att tvinga kyrkan att ta ställning. Det kommer att tvinga kyrkan att välja vilken sida, vilket liv man vill leva, de kristna. Men det kommer också att tvinga de hedna kristna, eller höll jag på att säga, de nominella kristna i Sverige, så kallade, de som kallas ateister och agnostiker, att de måste också ta ställning. Att leva rätt i vår tid tror jag inte handlar i första hand om att undvika olika saker, utan vad jag ska söka istället. Självklart är det fortfarande fel och synd och döda och ljuga och fuska och hora. Och det är fortfarande negativt för kroppen att använda tobak och bli berusad av alkohol. Inte det. Men det är inte det, det är inte de yttre grejerna det handlar om. Att inte älska världen är något mycket större. Att inte älska världen är att ha sin glädje i Herren och söka hans liv. Och söka hans närvaro. Väckelse är motsatsen till världen. Världen är det system som drar mig, fokuserar mig på mig själv. Som triggar igång mina begär, min avundsjuka, mina ambitioner. Istället för att leva för det som är rätt, att leva för Gud. Och jag tror att Herren också, jag hinner inte gå in så mycket på det, men jag tror att Gud, det Gud vill göra bland sitt folk är också att han vill visa att han är Gud. Han vill visa att han är en helig Gud. Och jag tror att Gud kommer att uppenbara saker och ting i oss kristnas liv och visa att han är helig. Jag tror att Gud kommer att skapa Guds fruktan i våra liv. Att vi förstår att Gud inte är en som man dribblar med hur som helst. För att om inte Guds folk känner Guds fruktan så kommer den här världen inte att känna det heller på sikt. Vi ska vara helt ärliga och säga att det är väldigt lätt att dras in i världens system. Hur ska jag sky världen? Genom att skaffa heliga vanor. Ta tid och sök Guds ansikte och umgås med honom. Låt Guds ord bli en del av ditt vardagsliv. Och var oerhört noga med att leva i Jesu närvaro. Och gör bara sånt som du upplever Herren välsignar. Alltså Gud är en god Gud. Han vill inte göra livet jobbigt för oss. Han är en Gud full av nåd. Även hans bud är ett uttryck för hans kärlek. Jag skrev en bok som hette Förvandlingen av hårda bud till mjuka. Som var liksom min egen uppgörelse med alla syndkatalogerna. Där jag försöker visa att även Guds bud är ett uttryck för hans kärlek. Så jag skrev om, jag har olika överskrifter då för de här olika 10 buden. Så att budet som heter, du ska inte begå äktenskapsbrott, är omskrivet till Gud gillar sex. Och det är hans inställning. Gud är en glädjebejakande Gud. Men bestäm dig för en tvärtom livsstil. Och jag ska återkomma till vad den innebär, vi ska sluta med det. Men vi ska gå över på något helt annat. Det är en tennisbana. Det finns en tennisbana hemma på min ö, Kjell och Knippra i Göteborgs skärgård. Och varje år så har de en tennisturnering, Knippla Open. Den är inte så känd än, men så. I alla fall, så innan på sommaren så kom det en sommargäst till Knippra och de spelade där. Och det var en kille, han var väldigt, väldigt duktig på att stå vid baslinjen och slå långa bollar. Och han vallade gubbarna fram och tillbaka och var väldigt duktig på det. Och han tyckte att, wow, jag kan det här. Så han var ganska säker på, jag tror jag vinner den här tävlingen. Sen så satte då den här tävlingen igång. Och då spelar han mot en kille och han börjar med så långa bollar. Men rätt som det var så slog hans motståndare en stoppboll. Wow! Och det var inte han med på. Han hade aldrig tränat på stoppbollar. Och så blev det en stoppboll till. Och en till. Och en till. Efter ett par, tre stoppbollar, det kanske var ännu fler stoppbollar, så blev den här sommargästen så arg. Så han tog sitt rack och slängde i marken och gick därifrån och avbröt matchen. Varför har jag berättat det? Ja, kan man fråga sig. Jag fick ju nämnt Knippla, inom parentes. Okej, nej, det var inte därför. Men så här agerar många människor. Det är en bild av, man har en bild av hur livet ska vara. Man tycker att man har ganska bra koll på hur allt fungerar. Jag har koll på verkligheten, men så händer det någonting. Det kommer plötsligt stoppbollar.
som jag inte alls har planerat, som jag inte alls är förberedd på. Och efter ett antal stoppbollar, om ni förstår symboliken, så ger jag upp. Då lämnar jag kanske mitt ledaruppdrag, eller jag lämnar min tro, eller jag lämnar kyrkan eller liknande. Därför det stämmer inte med vad jag förväntar mig. Och jag har träffat så många kristna som lämnar sitt engagemang, som hoppar av därför att man möter på svårigheter som man inte trodde skulle komma. Och jag tror det är viktigt att vi ser det här, att tillvaron är... Bibeln har ett dubbelperspektiv på tillvaron. Och jag tror det är viktigt att vi ser det här dubbelperspektivet. Annars så kommer vi att åka på smällar, åka på stoppbollar som vi inte kan hantera. I urkyrkan, där förstod man det här. Paulus skriver så här i Efesbrevet 6, att vår kamp är inte mot människor av kött och blod, utan mot ondskans andekrafter i himlarymderna. Här står det om att som kristen har jag inga mänskliga fiender. Precis vilka människor du än möter, så det är inte bara så att du ska respektera dem, utan du är kallad att älska dem, du är kallad att välsigna dem. Som kristen har vi inga fiender. Vi kallar och välsignar alla, kom ihåg det. Inte bara respektera, utan älska dem. Däremot så har vi fiender i andevärlden, säger Paulus. Och det är först när vi kan liksom skilja på de här två sakerna som jag tror vi kan hantera det. För ibland så blir vi väldigt illa behandlade. Har du bett det någon gång? Illa behandlade av människor. Och det är så lätt att bli bitter, och det är så lätt att bli hatisk. Eller hur? Även på människor i församlingen. Och om du inte kan förstå då på något sätt att det är spel på två planer, på två arenor, så kommer du att bli mycket, mycket besviken och frustrerad. Jesus säger att om vi har honom i våra liv, så kommer människor att hata oss. Det kommer att, när du har Jesus i ditt liv, och ju starkare Jesus inflytande du har i ditt liv, desto mer motgångar och svårigheter och attacker kommer du att uppleva. Christy Wimber talade jag om det igår kväll till exempel. Med att livet är det här, en blandning mellan gott och ont på något sätt. I apostlärningarna kan du se det här mönstret, att varje gång evangeliet kommer om Jesus kommer till ett nytt ställe, så direkt möter man på motstånd. I Jerusalem, i Samarien, i Cypern och så vidare. På Cypern. När vi startade vår församling från 088, så efter några år så skulle vi göra en... Vi fick inspiration från Tyskland, och vi skulle översätta ett material, ett evangelisationsmaterial som vi så småningom hade i en kurs som heter Livsviktigt. Och vi såg en del komma till tro på det, och det var underbart. Men vi hade en tjej som skulle översätta material från tyska. Det var bara det att hårddisken på datorn kraschade. En gång, två gånger. Och vid samtliga gångerna så gick det att rädda alla filerna utom det som handlade om evangelisationskursen. Så hon fick skriva den här texten tre gånger. Jag kan berätta för dig, när vi startade församling i Halmstad, att det var liksom händerna. Varje gång vi skulle börja en ny evangelisationskurs, eller vi skulle köra vår helande kurs, så hände det någonting. En dag så blir min dotter knuffad med cykel och ramlar med huvudet 30 cm framför en bil som tvärbromsa. Tre gånger på raken när vi startade en kurs så var min fru eller jag iväg dagen innan med något barn till akuten. Men Gud beskydde oss. Men djävulen, han hatar... Så fort vi på något sätt vill störa maktbalansen, så hatar djävulen oss, och han vill försöka skrämma oss, försöka hota oss. Men Jesus är starkare, kom ihåg det. Demonen har ingen hållhake på Jesus, därför försöker han få oss att bli skrämda. Gud ledde oss i Halmstad att vi skulle börja förhandla med kommunen om att köpa ett gigantiskt ålderdomshem. Och allting såg jättebra ut, och det var öppna sig på olika sätt. Men så var det, fick vi reda på, det var allmänt känt, att det var en politiker högre upp som var emot oss. Att vi inte skulle få köpa det här. Och det var allmänt känt under val och så vidare. Vad gör vi då? Ja, vi är kallade att älska och välsigna. Alla kommer ihåg det.
Så jag vet att flera stycken i vår församling, jag bland annat, hade ett foto av den här personen i Bibeln. Och så gott som varje dag en sommar så bad jag i alla fall, välsignad henne. Jag önskar henne allt gott, jag önskar hälsa och framgång, jag önskar henne mycket pengar, jag önskar att hon ska bli frälst, kom med din välsignelse. Men i Jesu Kristi namn går vi emot de mörkrets makter som vill störa, som vill hindra oss att få köpa kornil. Och genom ett mirakel så kunde vi köpa kornil. Men vi har inte gjort så en gång bara, utan vi har gjort så gång på gång på gång. Vi har upplevt hur människor har varit emot oss. Vi har upplevt att människor har försökt fördärva olika saker. Och vi har hela tiden försökt bara välsigna dem. Bara önska gott. Bara tala gott om människor. Bara önska gott, men gå emot de mörkrets krafter som vill hindra Guds verk. Här är en tennisbana. Här ska du få se en annan tennisbana. Det finns nog bara en sån i Dubai, lär den finnas. Det är en viss skillnad på de här. Den ena banan, här är det mycket publik. Det är många som ser det som händer på banan. Medan här ses du nästan inte av någon. Två arenor. Runt den ena så har du gott om publik, familj, arbetskamrater, tidningar, radio, tv. Allt som sker är synligt inför alla. Men den andra arenan på ett högre plan, här finns det ingen mänsklig publik. Bara den himmelska världen är åskådare. Bibeln säger att det som sker på den ena arenan påverkar det som sker på den andra. Så de här två arenorna hänger ihop. Det som sker i den andliga världen som bara är synligt för Gud och för änglarna och för mörkrets krafter, det påverkar det som sker vårt vardagsliv här nere. Och vårt vardagsliv här nere påverkar vår andliga auktoritet i den himmelska världen. Och det här är viktigt att vi förstår. Bibeln talar om det här på många ställen. Till exempel säger Jesus i Lukas 16 och 11 att den som inte kan förvalta sina pengar kommer heller inte att få auktoritet i andevärlden. I Daniel 10 kan du läsa om hur Daniel bad uthålligt och fasta. Och hur ängel Mikael berättar för honom att hans uthålliga böner påverkar andevärlden. Under 21 dagar stod andemakten över Javan, alltså över Grekland, emot. Först när ärkeängel Mikael hade vunnit över honom kunde bönesvaret landa hos Daniel. I Jesaja 58 talas det om ni lever felaktigt när ni fastar, så har det ingen effekt i den andliga världen. Och det är viktigt att vi ser det här, att på den jordiska spelplanen, där handlar det om att predika om Jesus. Det handlar om att leva i världen, vara bland människor, leva ut Guds kärlek, välsigna människor, älska människor. Men i den andra världen måste du förstå att det är ett krig. Du vänder dig till Gud, du söker hans ansikte, men du får också förstå att det är ett krig och du får gå emot mörkrets makter. Över mörkrets makter som kan finnas över människor, som kan finnas över olika samlingar, över olika personer. Det här handlar såklart om, när du bygger församling så handlar det här väldigt påtagligt, att gå emot andemakterna. Att proklamera Jesu herravälde över en plats. Och sen på vardagsplanet, på det materiella planet, gestalta det. Men det här har också med ditt vardagsliv att göra. Fundera på om det finns någon människa. Fundera på om det finns någon myndighet, en församling eller grupp som behandlar dig illa. Som hindrar dig, din rätt, i din släkt, på din arbetsplats eller liknande. Vad gör du då? Ja, välsigna den människan, välsigna den myndigheten, välsigna de som har gjort dig illa. Var i motsats ande, behandla de här personerna dubbelt så väl som behandlar andra. Men gå emot mörkrets makter som vill hindra Herrens verk. Bekämpa den i bön, gå emot, bind de makterna som Jesus talar om. Finns demoniska makter över områden, över hus, över städer? De här makterna finns det därför att det har hänt någonting på de platserna. Det kan till exempel vara en synd som har begått, ett mord, misshandel, ett hus som inte har blivit lagt under Jesu blod. Därför kan det spöka i huset etc.
Bibel, inte minst Gamla testamentet, till exempel Nehemja, talas det om att man kan gå in som representant och be om förlåtelse för vad tidigare generationer eller min släkt tidigare eller vad som har skett i det här huset tidigare. Och så kan man välkomna Guds närvaro och man kan be, ge den här skulden som liksom har funnits och gått vidare från generation till generation. Ge den skulden till Jesus, han som försonar all världens synd och skuld. Och så skapa försoning på den platsen. Vi är alltså kallade att vara präster. Vi är kallade att försona himmel och jord. Vi är kallade att be bönet till Gud. Vi är kallade att be om förlåtelse som prästen gjorde i Gamla testamentet. Och vi är kallade att be ner välsignelse från Gud över världen. Inte bara över kyrkan utan över världen som vi har hört talas om. Sen är det viktigt att se det här. Att vem kan då vara inspirerad av mörka krafter? Ja, i Apostlagärningarna 13 kan vi läsa om hur Elymas, trollkaren, hindrar Paulus. Men det blir ännu mer känsligt när vi begriper hur Jesus säger till Petrus, kyrkans största ledare, eller den personen som han byggde sin kyrka på. Gå bort från mig, Satan, säger han när Petrus vill hindra honom att gå till korset. Och det säger oss någonting om att vem som helst kan ibland vara använd av felaktiga krafter. Bakomliggande orsaker till att människor kan bli använda av mörka krafter. Det kan vara att jag har sökt och praktiserat det okulta. Att jag tillbett andra gudar än Jesu Kristi Gud och Fader. Att jag har varit aktiv i hemliga ordnar. Envishet, okänslighet för Guds tilltal kan bli att jag helt enkelt står emot Guds verk. Att jag har ett inre tvång, jag har odlat någon synd tillräckligt mycket så den blir ett fäste i mitt liv. Men också arvet från fäderna. Jag hinner inte gå in så mycket på det. Jag har varit med om ett antal gånger där människor har bett för någon som inte varit kristen. Och så har de börjat identifiera vad är det för krafter som finns runt den här personen. Ja, jag vet i något fall, då band man New Age ande över personen och sen så berättar man om Jesus och så helt plötsligt efter att ha bett jättelänge, efter att ha bundit de här makterna över den här personen så kom man till tro. Och jag har hört många sådana berättelser berättas. Och jag tror att vi ska förstå det här, att i den tid vi lever i där det okulta blir mer och mer vanligt så måste vi begripa det här. Vi måste fatta att liksom, vi strider inte bara på en nivå. Vi strider inte bara på den här mänskliga nivån utan det finns en värld till. Och vi behöver liksom lära oss det här. Vi behöver identifiera oss, känna igen Guds ande. Men också förstå att det finns krafter som opererar som vill hindra Guds ande att verka. Så att på samma sätt som i urkyrkan så förstod man de här spelet på två arenor så behöver du och jag förstå det. Ett tydligt vittnesbörd om Jesus och ett rättfärdigt liv på den allmänna arenan och ett böneliv där du söker Guds ansikte men du också går emot mörkrets makter där världen är ett, du förstår att världen är ett system som vill dra dig bort från Gud. Allt det där hänger samman. Nu ska jag sluta alldeles strax. Jag ska återvända. Hur lever jag ett kristet liv som liksom är där jag liksom inte fastnar i världen? Du kanske liksom jag har märkt att det är lätt att fastna i den här världens krafter. Men hur lever jag ett liv där jag liksom inte är fångad i den här världen? Jag tror att vi kan leva i motsatt ande. Jag tror att vi kan leva tvärtom. Och när jag försöker lista ut vad är det för krafter som finns idag? Vad är det för krafter som liksom världen tvingar sig på oss idag? Så är det några saker som går igen tycker jag. Idag är det individualismen och självupptagenheten som är så otroligt tvingande makt. Jakten efter pengar och rikedom. Normlösheten. Jakten efter självförverkligande. Stresskulturen. Njutningskulturen. Och här tror jag att vi som kristna är kallade att leva i motsatt ande. Jag tror att
Vi är kallade, precis som vår broder talar om här på förmiddagen, vi är kallade att leva i världen men inte av världen. Vi ska inte isolera oss från världen, vi ska leva i världen men vi ska inte leva av världen. Vi ska liksom inte präglas av den här världens ande, utan vi ska leva i motsatt ande. Vi ska leva utifrån Guds rikes horisont. Och jag tror att vi kan leva så här. Jag har ett förslag på hur vi kan leva. I en tid i vår kultur där människor uppmanas hela tiden att vara oberoende. Den här oberoende kulturen säger att livets mål och mening det är att vara oberoende. Det är att vara ensam och stark. Där i den kulturen behöver vi överlåta oss åt människor. Våga gör dig beroende av människor. Överlåt dig åt en församling. Överlåt dig åt en smågrupp. Dela ditt liv med andra. Det var det Jesus gjorde. Han lät sig födas av mänskliga föräldrar. Han lät sig betjänas av människor som gav honom mat. Hela hans liv var ett liv i beroende. Vi vill leva vårt liv i oberoende. Men våga överlåta dig åt andra människor. Våga överlåta dig åt en gemenskap. För det andra, i en tid, i en värld där man jagar rikedom och pengar, besluta dig för att bli en givare. Penningen är en bra slav men en dålig herre. Visa i ditt liv, bestäm dig att ge minst tionde av det du tjänar till församlingen och sen ytterligare till andra ändamål. Ett tredje sätt att leva liksom i en annan ande än den som finns i världen. Det är en värld, i en kultur där inget är rätt eller fel. Överlåt dig åt Guds ord. Överlåt dig genom att ta tid för ordets predikan, genom att läsa ordet i vardagen. Jag kan också rekommendera dig att gå på bibelskola. Var noga med att hålla de lagar och regler som finns i samhället, inklusive trafikregler och regler för kopiering. För det fjärde, i en värld där man jagar efter självförverkligande, överlåt dig åt att tjäna människor. Det handlar mycket om pengar och förverkliga sig själv. Men överlåt dig åt att tjäna människor som har det svårt. Ge plats i din almanacka så du kan vara med och tjäna och serva och upprätta människor istället. I ett samhälle där det är så stressat att man inte har tid med någonting. Man har inte tid att vara ledig. Man ska helst jobba 7 dagar i veckan. Våga vara ledig. Våga fira sabbat. Våga stänga av en dag i veckan där du bara lever i Guds nåd. Och lita på att du har en god Gud som har allt under kontroll. I en kultur där det handlar om njutning bara. Få så mycket njutning som möjligt. Där inga gränser finns längre. Våga vara tvärtom. Var rädd om din sexualitet. Våga vänta till du möter den rätta. Låt det vara ett uttryck för kärleken. Låt sex vara uttryck för kärlek inom äktenskapet. Avsätt regelbundet tid för fasta från mat, från information, från dator, från vänskap och så vidare. Men framför allt, våga ta tid och vara med Jesus. Herre, du ser att vi lever i en värld. Den underbara värld som du har skapat, som djävulen har ockuperat. Och vi är så trängda många gånger av den här världen. Och många gånger begriper vi inte den här världen. Vi begriper liksom inte hur fast vi är i den här världen. Jag ber dig att du skulle ge oss öppnade ögon. Så vi begriper att världen för oss bort från Guds kärlek. Världens makter drar oss bort ifrån intimiteten med dig. Hjälp oss att urskilja världen. Hjälp oss att förstå, se hur världen agerar. Och hjälp oss att leva i motsatt ande, Herre. Amen.